Test att jaga liv i PetScan då. Här är sökningen och så säger hitta alla gubbar som har en kompositör. Kompositören har ett dödsdatum. Kolla om år minus vad det är idag, vad det är tid för döda. Och sen så gör vi om det här till ett tal. Säger vi att det ska vara är det mindre än 70 så kommer det ut på den här listan. Och sen så sorterar jag. Men jag tog bort alla tydligheter. För nu är det bara så den hämtar ut vilka objekt det är. Och går man då till PetScan och har vi tur då så blir vi inloggad. Vilket jag inte alltid har blivit. Det blir jag fan inte. Det brukar inte jag fatta hur man gör det om jag ska vara ärlig. Ja, vi säger att det funkar. Då finns det en Wikidata-freak, trodde jag, där. Och då kan man trycka in den där. Och då ska man köra den. Normalt så lägger man in kategorier och sånt här. Men nu kör jag bara den här. Och då får jag ett svar. Och då är det 608 stycken. Då blir man ju nästan nervös. Mycket var det här borta då? 129. Ja, då är det. Och det som ska hända då är att där, ja. Så här kan jag då skriva som det står här. Minus P31, så tar den bort alla P31 på den. Så det skulle vi skriva, ta bort alla upphovsrättslig status på de här då. P62-16 då. Men nu vart ju jag lite nervös här då. Gunnar de Fermi-Fumier. Han dog 87. Då ska inte han vara med här. Ska vi chansa på att det här blir rätt då? Gösta Nyström. ...66. Ja, men då kör vi på det här. Fega grabbar får aldrig någonting. Så då gör jag så att jag lägger sådär och sen ska jag då skriva minus så här va. Och det är bara P31, fast i vårt fall så är det 62-16 då. Så vi ska inte säga att vi ska ta bort ett värde, utan vi ska bara ta minus. Så. Och då ska den ticka på här då. 608 stycken. Och då gjorde han en batch. Så då går det väl att rulla tillbaka den här också kanske. Eller så vart det ingen batch. Eller vart det ingen batch. Här är mina batchar från igår när jag satte kompositören, eller tog bort den, jag satte den på 657 stycken då. Och då hade jag då skickat in en quick statement då, som jag gjorde från spaken. Det jag gjorde var väl spaken distinkt saknas. Här, spaken som skapar en quick statement. Så den körs. Och då letar den alla. Här vart det ingenting. Så det så kommer ut här. Det var verkets Q-nummer. Och sen så P är hårdkodat. Och sen är det här kompositören då. Så den skulle säga verket har den här kompositören. Och det som kommer ut här då. Det är item. Och det är liksom när jag söker ut alla saker som är av modell musikverk, det var det vi satte.
Jag kollar om den har svensk musical, levande musikarv, och så att det inte finns kompositör. Och så tar jag ut det som är i den här levande musikarvsträngen som är före slashen, och det kallar jag kompide. Och så slänger jag ner det hit och letar reda på alla kompositörer som har det kompidet. Så om vi gör så här, då blir det ju tvärtom. Så då hittar han alla som har det. Så det här ska vi inte köra. Men det som händer då är att jag tar det och sen gör jag en bind replace. Så det blir på det. Nu fick jag 5800 då. Det är väl alla som finns där. Och då blir det alltså att jag får precis som det ska stå i quick statement här då. Ja, men jag får försöka leta på den här, varför den inte smällde in då. Annan grej här, Torgubben, det är att jag körde en Python här och den frågade efter alla levande musikars urlar som finns. Så körde jag igenom dem och de som inte ger träff, det var de här 39 stycken. Alltså, så det saknas, du har fått en fil som inte matchar det som finns på deras webb. Så det är alltså 404 på dem. Så min test här, det var att kör den här sparkelfrågan, loopa igenom allting och kolla om urlen finns. Så den här funktionen check, den går och gör en request, alltså frågar, puff. Och så kollar den vilken status du får. Och får vi då inte 200 som är okej, då skickar den tillbaka falskt. Och så kommer den ner i det här och då skrivs det ut status not okej och så urlen. Så de här finns inte. Sen kan man ju, de kanske dyker upp. Det verkar vara några få. Fredrika Wikman då. Då kan man ju fråga sig om hon finns, men det kan man inte göra sådär va. Då måste man, ja. Så man kan ju tänka sig att det är sånt som ska publiceras. Ja, hon finns i alla fall då. Med 11 verk då. Jag gick mig ut lunch. 4 sånger står det där. Och det finns inte. Så den kanske är på gång upp. Vad vet jag. Men den ligger inne också. Ja, jag försöker få knäcka den här petskan. Frågan då, varför det där inte funkar. Starta quick statement. Alla är markerade. Ja, jag får felsöka.